det dags för en tipa på Kurbergs YouTube-kanal, Ölkanalen för ölnördar. Det är inte vilken tipa som helst vi snackar om här, utan det är en trippelmåsen. Fattar ni? Det är en trippelmåsen. Måsen. Det finns vanlig måsen på 6,5. Det finns en dubbelmås. Det finns quadruple torrhumlad mås. Det finns trippel torrhumlad mås. Och nu har du gjort en tipa i måsenformat. Det måste ju vara helt fantastiskt, eller hur? För alla måsenälskare. Från Stigbergets, det här är deras 10-årsjubileums anniversary släpp. Och som ni ser, det är ju tre måsar på. Så det kan ju inte slå fel. Och den heter ju trippelmås, tipa, 10%, kostar 60 spänn. Bäst före 08-02-2024. De har kärnat den 08-02-2023. Så, 60 crowns. Och det kan jag säga att det är redan värt. Bara för att det är måsen så är det värt 60 spänn, lätt. Plus pant, en krona då. Vi öppnar och ser vad den här har att bjuda på. Jag har druckit två öl idag. En Fata Morgana Session, folköl. Sen drack jag en Vreta Klosterbryggeri, 5,8%. Så jag går på tipan direkt här. Man ska egentligen, borde ha tagit kanske en New England innan, eller typ värmt upp smaklökarna, för att jag kan tänka mig att det här kommer bli en humlebomb. Men jag tror efter några klunkar så värms man upp och det blir ganska bra ändå. Yes sir. Ingen sediment i botten säger jag, och det är bra för då slipper jag liksom justera och hålla på själv så där. Vi fick till en jävligt bra skumkrona. Orange, fin, ljus, gul, orange, bra skumkrona, tre fingrar, och det är en bra nyans på skumkronan. Det är ju inte kritvit skumkrona, och det tycker jag är det bästa när den har en liten gulaktig nyans. Ser riktigt, riktigt fin ut, väldigt hazy. Vi tar och doftar. Och bubblorna är långsamma. Det är såna här, jag vet inte om ni hör. Vi provar. Det är så här långsamt. Alltså det doftar ju som en kraftig mås. Söt, ananasig, tropisk som satan. Finns mango där. Citrusfrukter, nektariner, grapefruktkött och skal. Den doftar dunder, helt enkelt. Den doftar dunder. Små bubblor också, det ser jag här. Små bubblor. Perfekt. Och där går strecket. 40,04. Det ska ju vara 44. Är det lite mindre bärs än vad det står? Kanske när skummet lägger sig så blir den 44, men just nu är det bara 40. Det ser lite ut som att de har fifflat bort den några milliliter av min trevliga bira. Den är inte ens uppe på 40. Kolla, den är inte uppe på 40 än. Men det är när skummet lägger sig. Skummet, alltså det är så kompakt. Det ser ju dunder ut. Kolla på den här bärsen alltså. Fan, vi dyker in och ser hur den här smakar. Den kommer såklart säkert smaka lite boozy, men det lägger sig som sagt. Jag har inte värmt upp my pellets än. Ser du, nu börjar den gå upp strecket där. Den börjar gå upp när skummet lägger sig. Så det är mycket öl i skummet, om man säger så. Det är kompakt jävel. Vi kör, skål. Såklart är det lite boozy, men det är ingenting som stör mig vetteligen jättemycket. Men vilken jävla uppskalning på måsen alltså. Den är så mycket fylligare, tjockare och bara mer av måsen.
Det är ju måsen. Det känns måsen. Den här är inte dålig. Gillar man måsen så kommer man gilla den här. Det ser jag inga som helst tveksamheter över. Utan det här kommer man. Gillar man måsen så kommer du gilla den här. Det är allt jag har att säga. Men jag skulle föredra, eller jag ger ett förslag. Det är att ni dricker en vanlig måsen först. Eller drick någonting som är humlekraftigt först. Och sen så jobbar ni er upp mot en tipa. Inte som jag, så här, jag går på tipan direkt, hazy. Den här är väldigt hazy, men den har ingen humlebränna, utan den här är ju fortfarande. Alltså, det är en perfektion på tipa alltså. Det är en perfektion för att måsen är perfektion. Och de har bara skalat upp den och den funkar även där. Den har små bubblor så det blir bra mouthfeel. Så det här är inte alls kolsyrad. På det sättet som en typ en belgisk öl kan vara. Det är en väldigt kolsyra. Den här har små bubblor och lagom med kolsyra. Skulle inte skada att öka kolsyran lite grann, lite mer. Men små bubblen är ju rätt väg att gå. Beskan är ju ganska kraftig här. Det är ju trippelmås och den är ju lite så här West Coast inspirerad. Så beskan finns ju där och den är trevlig och den går jättebra ihop med beskan tillsammans med alkoholhalten, för alkoholhalten är hög och den vill man helst dölja och det gör man ju med en trevlig, bra beska. Jättebra, jättebra. Apelsiner, ananas, grapefruktkött, inte jättemycket skal. Grapefruktkött, lite gräsig, lite boozy. Väldigt tjock, väldigt fin, trevlig, jävligt bombastisk. Ja, det här är, den är fet. Är den bästa tipan jag har druckit? Nej, det är den inte. Ska man dricka den bästa tipan så måste den först och främst vara färsk. Hade den här varit färsk och direkt på fat, säkert, det hade varit någonting helt annat. Men det måste vara färsk och på fat, så. Redan där, den kommer inte få det bästa av det bästa på TIPA-format. TIPA ska ju vara en helt annan nivå på öl. Alltså uppskalningen. Men den här är definitivt jättegod att dricka. Jag själv föredrar faktiskt den vanliga måsen på 6,5%. För den smakar ju knappt, den smakar ingen alkohol alls. Den smakar som den här. Fine, den är lite mindre i alltihopa. Men jag föredrar vanliga måsen. Vanliga måsen har gett 4,5 när den är som bäst. Men den här är ju mera smak. Den är ju mera kraftig. Så det här är ju också en toppenöl. Men det är inte den bästa tipan där ute. Jag skulle vilja säga att den här är nog en 4,25. 4,5 i betyg. Jag tror att jag landar på tipa 4,25. 4,5 någonstans där. Men fortfarande en jävligt bra. Fet dryck. Det hade varit nice också om den hade lite mer lacing på glaset, som jag ser att den inte riktigt har här. Utan den dras ner ganska fort så där. Det hade varit trevligt om det fanns mera lacing och jävlar. Alltså den är ju bra. Den är väldigt bra gjord, men som sagt, jag tycker inte den är den bästa typerna. Smakerna finns ju där. Den är precis så som man vill ha faktiskt, en riktigt bra tipa. Men den är ju inte perfekt. Jag känner att den är lite boozy. Men det är ingenting som stör. Det är ingenting som är. Alltså, den stör inte så mycket. Så det är ingenting som drar ner betyget väldigt mycket. Men jag ger den 4,25. En jättebra öl. 10-year anniversary Stigbergets trippelmås. En riktigt bra öl. Om man vill avsluta kvällen tillsammans med någon, dela den. Ni har druckit ganska mycket nejpor under kvällen, så kör med den här, för den här har liksom mera av det där. Men samtidigt, jag tycker inte att den är överdrivet mycket av det här humlet. Jag tycker att de har fått till en perfektion på hazinessen, för att den bråkar inte alls med mig. Hade det varit för mycket humle så hade det blivit humlebränna, och den här är långt ifrån humlebränna. Så jävla bra öl det här alltså. Ni ser, jag dricker, det här är en 10%, eller jag dricker den som en vanlig öl. 4,25 utav 5. Mycket väl godkänt minus. I TIPA-kategorin så
Jag jämför inte med vanliga nejpor och dipor. Självklart är den här mer kraftigare än dem, mer smak än dem. Det här är typa kategorin, så den här jämför med andra typer. Så 4,25 utav 5, mycket väl godkänt, minus. Vi ses, skål.